Sådär. Vi ska se om vi kan få någonting på här som kan hålla den lite där. Nu har vi en ganska bra överböj på den. Vi ser där. Vi ska... hålla den här en liten stund. Så att den får svalna. Och SD-kortet är fullt om 27 sekunder. Så jag måste ta bort någonting annat så att vi kan fortsätta filma. Så jag stänger av här. Där. Det var en sida. Ska den ha andra sidan också. Då tror jag faktiskt att de här första, de har vätats tillräckligt länge. Ja, det ser korrekt ut. Där. Då ska jag ha den här. Jag sitter där. Så. Loss från alla sina tvingar. Och sen är det då meningen att den ska upp en liten bit där. Så ska den sågas runt här efter det där. Och sågas så att den blir de här. Så att den blir de här 5 cm hög. Så jag får loss den därifrån och gå ner till sticksågen och se om jag kan såga rent det där. Det vore intressant att pröva. Sådär, nu är det bara tejp som håller ihop det hela. Eller som håller fast det hela. Sitter en liten gummiplutt från en skruvtving. Så. Det känns onekligen väldigt stabilt. Jaha, då blev den så här. När jag sågat bort det som var för mycket här i och med att vi gjorde den så här innan, så har jag sågat bort den biten. Likadant det som gick ut här, det har jag också sågat bort. Så då är den 6 cm hög och jag tror när vi är färdiga
Och så där ser den ut nu i alla fall. Och så kommer det väl till att ligga ytterligare en som täcker ungefär halva. Som då också blir en del av locket eller det som ska ligga ovanpå. Men så där blev den nu. Och ja, på det hela så är jag ganska nöjd med hur det blev. Så ska vi bara göra en till sån. Men det får vara en annan dag. Då ska vi bara till dem som är här nere också. Och så måste jag runda av den hörnan som är där. För annars blir det svårt att komma in hit och städa och så. Så den ska rundas av. För den här den kommer ut ytterligare 12 mm. Den kanten där. De kanske blev lite väl grova, men det var för att gör jag den mindre så kommer ryggstödet att luta inåt. Och det vill man inte, utan här kommer det i stort sett att bara bli helt rakt, men det lutar inte inåt. Sönder det här också. Och sen vi kan hugga ut den där biten. Så vi har någonting att lägga den här skivan på. Som får bli den nya botten i det här. Slipmaskinen också. Sådär. Så ska vi ge den och ligga där. Och så ska vi ge någonting i böjen där och sen så ska se om jag kan visa hur det ser ut här på insidan. Här ligger den. Så jag plastar fast den genom en sån här förtjockad epoxy däremellan. Och sen när jag ska bygga de här boxarna det här nere så, så lägger jag på ett antal lager med glasfiber på den där. Så det där det blir bra. Så är det bara två hörnor kvar. Jag tror nästan det är läge för en omgång färdig här. Det där två hörnor kvar. Ja, då var det färdigslipat i de där hörnorna. Och jag tänker det är lagom så att det får lite färg. Men jag ska vänta lite med det. För jag håller på med luckorna här också. Och där ska jag dra bort den här tiken som sitter på dem och få fram eller bara ha plasten där under. Och sen är det då meningen att jag ska göra den här sargen runt på dem. Jag har gjort det på en lucka här. Och det passar väldigt bra.
Det ska ligga en gummitätning här i kanten som ska täta mot den kanten som är här. Och ska se den passa som handen i handsken där. Sen så ska jag jobba vidare med de här böjarna och få till dem. De är limmade allihopa nu, så vad heter det? I stort sett så är det bara att börja och montera dem. Det är en del av, man säger, att det ska hyvlas lite på dem, och vi ska ha ner en svag böj i den här också, om man säger, så att det följer, så att det blir en kurva istället för det här väcket som är här. Men det är inräknat i det hela. Så det är det jag ska ägna mig åt kommande vecka. Det sitter ju ganska bra alltså.